Hejsan och hjärtligt välkomna ska ni vara till Täby Galopp. Välkomna till Stockholm Cup och en stor galoppdag, kanske en av de allra största i Skandinavien. Vi har en expertkommentator som ni känner igen, en av skandinavisk galoppsports stora auktoritet. Jag vill kalla honom Mr. Galopp himself, ni känner igen honom va? Björn Schackelsson, du har varit med en del under årens lopp, Björn. Ja, började 51 rida kapplöpningar som amatör. Intresset fortsatte. Mina mesta ingivelser och idéer kommer faktiskt från USA. Jag bodde där ett par år i början på 60-talet och har medverkat till i alla fall en hel del innovationer därifrån. Och även från andra länder. Jag är mycket intresserad av internationella kontakter och vidga ytorna så att säga. Mm. Du, vad betyder den här dagen för skandinavisk galoppsport? Det här är vårt fönster mot Europa. Vi har Stockholm Cup som grupp 3. Mm. Nu även TB Open Sprint som grupp 3. Och det betyder att det är likadan standard på dessa lopp i hela Europa. Så vi är nu Europaklass idag här. Jag har en tredje man med också såklart, Rolf Ursa. Björn, berätta vem han är. Rolf Ursa, 60-talets största jockeynamn i Sverige. Och min favorit som stilryttare under det decenniet. Har fortsatt som tränare, är handledare för många jockeylärling och amatörryttare fortfarande i Sverige. Och är mycket fin tipster på TV. Han vet vem som vinner loppen innan de rids. Vi får väl se dem en liten stund. Välkommen Rolf. Förutsättningarna inför dagens tävlingar? Ja, de är bra. Vi har visserligen en liten tung gräsbana, men vi ska inte klaga över banan för att den är fullt godkänd. Sporten? Sporten är så stor en sån här dag. De aktiva som kan vara med i de här två grupplöpen och gå in i vinnarcirkeln, de är berömda i Europa, Skandinavien, hela världen skulle jag vilja säga. Stockholm Cup avslutar V5-omgången. Vi börjar från början. Vad handlar V5-1 om, Rolf? 1950 meter, treåkare ston över den distansen. Där jag vill se häst nummer 12, Inviting, ridas lite annorlunda mot förra gången. Förra gången gick den ifrån hela vägen med toppväg. Jag vill se den bakifrån. Häst nummer 5, treårig Parashot, vad slog Inviting förra gången? Kan han göra om det den här gången? Jag hoppas det. Då är de 11 stona på plats i startboxarna inför V5 avdelning 1. Denna intressanta V5-omgång där vi har två strukna hästar i första avdelningen, 7 Nachtigall och 11 Eco Bluebird Angel som är borta. Turordningen för reservinträde ser ni nederkant, nummer 12 är första reserv för de strukna hästarna före 5, 8, 4. Intressant utveckling här naturligtvis. Vi får se hur Kim Andersson väljer att göra med favoriten 12 In Waiting. Rolf Ursa trodde ju att Kim Andersson skulle rida bakifrån. Det gör han också. Medan den tidiga ledaren är 4 Top Cat som rids av Fernando Diaz. Snart framme där också nummer 13 Feeble Clue. 1950 meter, vad innebär det på tävisk gräsbana, Björn? 1,5 varv över banan runt i 1600 meter, nästan exakt på metern. Det är 4 Top Cat, loppets tredjans favorit som leder. Banan, gräsbanan är tung. Det har regnat en hel del och Top Cat lär inte gilla tung bana, Björn. Ja, det vet jag inte, men Top Cat ligger i alla fall upp. Leder knappt före Feeble Clue och en som ska komma på slutet är Madame Sabatier nummer 8 som är andrans favorit, ligger nu sist med Fredrik Johansson. Var har vi då treåringen My Parachute som Rolf puffade för att titta i högerkanten på bild. Där sitter gul jockey med blå mössa. Det är John Fortune som rider på vänta med My Parachute. Fortfarande där framme gott gående 4 Top Cat som Fernando Diaz nu leder med. Då är det då favoriten In Waiting som glider fram snett utvändigt. Orange mössa på Kim Anderson som sänder In Waiting till ledningen redan här. Tycker Top Cat följer ganska svårt men nu har problem. Bra gående istället 6 X-Wife inlänet där. Där sitter då irländaren Dane O'Neill. Utvändigt kommer Hästabjörn. Ja, bland annat Impetuous Air nummer 2 är på kraftig uppmarsch under Niklas Cordray. Här kommer de då, bara upploppet återstår knappt 400 meter, fortfarande favoriten 12 In Waiting. Hon vann det loppet 1997, Kim Andersen jobbar på henne, hon har en längd till godo fortfarande ut i banan, försöker flera hästar. Det är tungt nu för favoriten 12 In Waiting, ut i banan försöker flera hästar, bland annat Kurt Beja långt ut, längre ut också, men det är 12 Kurt Beja just nu som kommer att fixa det här va? 10 Kurt Beja som vinner racet. Mark Larsen har vunnit sitt första lopp och det är Norge. Det kan bli mycket Norge då. Mark Larsen vinner med 10 Kutt Beja.
Och resultatet av V5-1, där vann nummer 10 Kuttbeja från Norge med Mark Larsen före 8 Madame Sabatier härifrån TB och 9 Kauri. Vinnaroddset 6-16 och kombon gav 35-37. Och V5-omsättningen idag, nytt rekord, 1 014 000 kronor. Favoritfall i första avdelningen, kommentar Rolf? Ja, i mitt tycke tyckte jag Invektiv var lite tidigt upp. Hon var uppe i fronten redan vid 600 meter. Men det kanske inte var hennes dag idag. Nu tittar vi på en av deltagarna i Stockholm Cup, nummer 1, Mongol Warrior. Intressant engelsman du. Ja, har rest och varit i alla länder och startat. Men bara 3 starter i år. Men ser vi sista starten, det var pengar, 1,5 miljoner i det löpet. 600 000 till vinnaren idag. Mongol Warrior reads av engelsmannen som jobbar i Tyskland för närvarande, William Nunes. Undrar om missen förra gången William Billy Nunes var på Täby galopp fortfarande svider. Ja, det är väl tveksamt. Engelsmannen som numera är stationerad i Tyskland har suttit upp på över 1000 vinnare. Han vann sitt första lopp redan 1978 och är numera Tysklandsbaserad. En av Europas allra skickligaste frilansjockey. Han är alltså inte knuten till något storstall utan väljer ritter efter eget behag. 57 segrar som bäst ett år och en revansch inom synhåll idag. Mongol Warrior, en av favoriterna i Stockholm Cup, V5 avdelning 5 i sadeln, William Bill Nunes. Nu V5 avdelning 2, ett litet intressant treåringslopp du. Ja, vi har en gästhäst nummer 3, Experience Vish från Norge. Är ute och jagar sin 8:e raka seger i år. Men det ska han göra på Täby stötraktbana. Klarar han av det? Nummer 8, Chivli Princess, startar inte turordningen för reservinträde i nederkant. 1200 meter, här kommer det att gå undan. Dagens största favorit, 3, Experience Wish, är ur boxarna. Vi är iväg i V5 avdelning 2. Experience Wish för en hygglig start tycker jag, men allra snabbast går nummer 1, Lägle. Där sitter vit och röd jockey Gunnar Nordling. Hur tycker du favoriten ser ut i högerkant, Björn? Ja, jag tycker faktiskt att han har svårt att gå med tempot. Han sackar bakåt oroväckande och är nu näst sist. Favoriten illa ute här i detta sprinterlopp. Näst sist i högerkanten på bild och verkar ha mer eller mindre en dålig dag. Lägle i ledningen när snart halva distansen har avverkats. Gul jockey bra gående där också. Det är Fernando Diaz med nummer 7 Lord Lieutenant. Bakom hästar också 5 Sage med Per-Anders Gråberg. Men den hästen brukar inte orka till slut. Bättre går hästen som är framme som 3, va? Ja, det är alltså nummer 6 Tragic Love. Tragic Love, en av Malmborgs hästar som är blixtrande snabb. Ett lägre ledare inne på upploppet. Gunnar Nordling, mångfaldig champion jockey, har det under kontroll. Tittar sig över här i höger axeln mot 6 Tragic Love som inte oroar. Experience Swift, storfavoriten. Fullständigt chanslös här. Har helt enkelt en urusel dag. Vi har en överraskning här i V5 avdelning 2. När Gunnar Nordling i smått överlägsen stil vinner med nummer 1 lägre. Favoriten 3 Experience Swift. En Wish 3 eller möjligen 4. Han var helt enkelt dålig för dagen. Och resultat av V5-2, där vann nummer 1 Lägle med Gunnar Nordling hans 999:e ryttarseger före 4 Canoga Park och 3 Exponents Wish. Oddset 11-11 och kombin 185-66. Och V5-värdet efter 2 avdelningar 1979 kronor. Ja, du fick rätt om Exponents Wish, Rolf. Ja, vi såg de första 500 meterna. Han hade ingen chans på dödtracken här. Han var bra till slut, men jag tyckte nog distans var lite för kort sen. Innan V5-3 tittar vi på en av favoriterna i Stockholm Cup igen. Exultation, 3-årig intressant häst. Vann svenska derbyt, var 2:a i norska derbyt. Idag möter han äldre konkurrenser på full distans. Toppjockey i sadeln, irländaren Dane O'Neill. Ja, det är en helt ung man, irlandsfödde Dane O'Neill, vars karriär började på allvar när han som 20-åring 1995 dels blev engelsk lärlingschampion och dels plockade hem hela 38 segrar. Sedan dess har han passerat över 200 vinster i England och har vid ett bejublat gästspel på Täby presenterat sig och sina färdigheter. 3 storloppssegrar samma dag plockade Dane hem vid sitt förra gästspel på Stockholmsbanan på 3 försök. Så det handlar om kille som vet hur man rider och vet var mållinjen är belägen. Dane O'Neill rider här i V5 avdelning 3. Intressanta Hakiki, har han chans, Rolf? Slutade 2:a i det här löpet förra året. Är det dags i år? Favoriten har nummer 10. Är det din vinnare också?
Nej, det är inte min vinnare. Den hästen ska visa upp sig på Täby. Det är den nya stjärnan från Norge. Men min vinnare är häst nummer 3, Sharpmatt. V5-3, ett riktigt kanonlopp. Täby Open Sprint Championship med hela 360 000 kronor till vinnaren. Nummer 11, Jamalak är struken. 10, Mortens Prospect går in som reserv för den strukna hästen. Och de är iväg över snabba 1150 meter. Här är det skandinaviska sprintereliten. Mortens Prospect, 10, har tycker jag tappat Björn. Ja, han var jättebra iväg från start men tappar utvändigt och sitter kvar i långa utvändiga spår. Han får mycket att göra. Invändigt är Humbert's Landing under John McLaughlin som har tagit hand om ledningen. Utvändigt är bra gående engelska gästen 4, Taddeo Dean McEwen i sadeln. Våldsamt tempo där framme. Sharpmatt bra med som 3 också invändigt tycker jag Björn. Jajamän, och nu kommer på Mortens Prospect tillbaka uppe på en tredje plats redan. I ryggen där Dane O'Neill som rider 6 Hakiki, men Jano Standari över 2000 segrar i åkande på 10 Mortens Prospect. Han har bara glidit förbi dem. In på upploppet 4 meter återstår. Tycker jag att 10 Mortens Prospect är allt under kontroll. Tandari, blå mössa i vänsterkanten, påminner sin häst om stundens allvar. Invändigt dyker Pat Edry med 2 Irish Fire. Invändigt är också andra hästar. Det är med det framförallt Hakiki med Dane O'Neill just nu. Mortens Prospect invändigt. 6 Hakiki utvändigt. Tandari tar fram mästartakterna. Fixar en handling och vinner V5-3 med favoriten 10 Mortens Prospect. En mästarritt av Janos Tandari. Och resultat av V5-3 när vann nummer 10. Mortens Prospect-favoriten från Norge med Janos Tandari. Före 6 Hakiki och 2 tyska gästen Irish Fire. Oddset 2-5 på komben 60-74. Och V5-värdet nu 3184 kronor. Idag avtackade svenska lopp stora fixarna bland hästarna på senare år Songline, som nu drar sig tillbaka till avelsboxen efter 23 starter som 2, 3, 4 och 5-åring. 20 gånger var han antingen 1 eller 2. 3,2 miljoner kronor blev det prissummer och 10 storloppssegrar. Ett särskilt tack i vinnarcirkel får Songline av sin mästerryttarpartner Janos Tandari. Vi ska titta på en annan topphäst, en annan favorit i Stockholm Cup. Nummer 11, Galti. Vad är det för häst? Tysktränad häst. Definitivt varit på Täby tidigt i våras och vann Stockholms stora pris. Han kan banan. Och Pat Edry, han kan också banan. Det är en av världens skickligaste jockeys. Säg Pat Edry, och du har samtidigt sagt galopphistoria. Den 46-åring passerade nyligen självaste Lester Piggott i antalet vunna storlopp. Och med 5000 vinster världen över, 11 jockeychampionat hemma i England, så är det en av världens mest meriterade jockeys som besöker Täby för, ja, vilken gång i ordningen är det. Han vann faktiskt den första riktiga versionen av Stockholm Cup redan 1979 och har vid ett flertal besök på Stockholmsbanan visat upp sina färdigheter. Han har vunnit allt som går att vinna. Engelska, franska, italienska, derbyn, Prix de l'Arc de Triomphe, Queen Elizabeth Stakes. Ja, han har vunnit allting. Frågan är ifall han fortfarande firar storloppsvinsterna med en stor, fet Havanna-cigarr. Jag vet med bättre skickare att veta det än du, Rolf. Ja, det är en stor cigarr av bra sort. Jag kan tro det. Nu är V5-4, dagens dubbel, avdelning 1. Hur ser du på det här? Hästen med 5, Royal Dancer, som är favorit, kan ge Gunnar Nordin sin 1000:e seger. Han måste ge den hästen ett fritt löp för en mycket lång galopperad häst. Värst emot? Häst nummer 2, Maranello, som kommer ner på sin distans med formjocken Fredrik Johansson på. Vi har den skandinaviska Miler-eliten i startboxarna. Det handlar alltså om 1600 meter. Vi är på dirttracken igen och de är iväg. Dagens dubbel avdelning 1, V5 avdelning 4, det är klart att vi håller en extra tumme för Gunnar Nordling som rider favoriten 5, Royal Dancer. Ska det bli Gunnars 1000:e seger. Fredrik Johansson på ände 3-åringen i loppen, nummer 2, Maranello. Och båda två är bra framme. Royal Dancer som 2, Maranello som 3 på innerspår. Men leder, det gör nummer 1, Bansaf. Nordling, hur ser han ut Björn? Han sitter väl i hand, placerat 2 före Maranello och har inte gjort någon rörelse ännu. 1000:e segern kanske för Gunnar Nordling som har vunnit allt man kan vinna. Lider nu upp snett bakom ledande ett Bansaf. Invändigt är också Fredrik Johansson, perfekt placerad med 2 Maranello. Utvändigt är röd jockey John och Sandor med 3 Blue Chief. Man har där prick avverkat halva distansen och nu sätter Nordling in stöten. Visst ser det ut som Gunnar Nordlings 1000:e Björn, va? Ja, men han får tryck bakifrån. Han kommer bland annat
Senior de Paus med Kim Andersen gör ett bra rörelse bakifrån, är uppe på en tredje plats. Bansaf nummer ett under Mikael Viking fortfarande på väg in mot upploppet. Royal Dancer har problem just nu, nummer fem utvändigt och bra gåendes åtta Senior de Paus. Bakifrån ser du något, Björn? Ja, jag ser faktiskt Senior de Paus som du säger, och Maranello kommer där utvändigt, men Gunnar har inte börjat röra på sig än. Jag tror han tror själv att han kan vinna fortfarande. Bansaf med en halv längd till godo. Royal Dancer jobbar där utvändigt, men det är längden fram till Bansaf. Jätteöverraskning på gång här, kanske med Bansaf i flera längders ledning. Royal Dancer försöker bakifrån, men Mikael Viking har gjort det här loppet. Tränar sig på Täby och Claes Björling. Han är fullständigt överlägsen i dagens dubbelavdelning 1. Välförtjänt klapp får han av Viking. 1 Bansaf. Resultat av V54 dagens dubbel 1. Där vann nummer 1 Bansaf med Mikael Viking före 2 Maranello och 5 Royal Dancer. Vinnarodset 8.03, komben 52.97. V5-värdet nu inför sista, 8.343 kronor. På dagens dubbel, favorit, dubbeln 1-1-1, nu är Mongol Warrior, 30.73. Och V5-an då, hur ser det ut där? Jo, det är precis på samma sätt, nummer 1, Mongol Warrior, då blir det lägst utdelning. Och sen, mycket bra pengar, 219.000, och nummer 2, Chitano Negro vinner. Då är det dags för dagens huvudlöpning, Stockholm Cup, med 1 miljon kronor i samlad prispeng. 2400 meter handlar om gräsbana, 11 hästar är med, det här är startlistan. Med nummer 1, Mongol Warrior i sadeln, där William Nunes, den hästen vi pratat om tidigare. 2, Chitano Negro och Kim Andersen bedöms ha mindre chans. 3, Lock Bering kommer från Norge, rids av allroundryttaren Richard Juice. 4 Exaltation, Dane O'Neill har vi också diskuterat tidigare. Men 5 Albaran är värd några ord, Rolf. Ja, Albaran är en stark herre, tycker om tungbana och distansen. För 2 starter sen i Klampenborg, Köpenhamn alltså, slog han det här gänget och vann motsvarande löp där. Så har vi då nummer 6, Chirac, måste vi också ge några ord, tycker jag, Björn. Ja, han är Pjolor och svenska darbyvinnare. Har inte vunnit i år visserligen, men var 2 efter just nämnde Albaran i Scandinavian Open, knappslagen. Fredrik Johansson rider 1+, och han gillar nog både distans och mjukt. 7 Mix Love rids av chilenaren Manuel Santos. Nummer 8 heter Inch Rory, John McLaughlin. Och så då nummer 9, Hangover Square Rolf, enda svenska hästen. Ja, vunnit sina 3 sista starter här på Täby. Men 2400 meter, tung bana. Är det hans melodi? Det är frågetecken. Vi har en intressant häst också med nummer 10, nämligen Jonty Jackson, rids av chilenaren Fernando Diaz. Vad säger du om honom, Björn? Ja, det är en import i miljonklassen från England till Norge. Har inte heller vunnit i år tidigare, men kommer just nu från 2 fina andra placeringar. Och nummer 11, Galtee och Pat Edry, har vi också diskuterat tidigare. Det här blir intressant. Nu stiger stämningen här på Täby. Då är det dags för start i Stockholm Cup International 1998. 1 miljon kronor i samlad prispungssumma. 2 treåringar och 9 äldre. Vem vinner loppet, Björn? Jag har fått för mig att nummer 10, Jonty Jack, ska kunna vinna. I så fall med Fernando Diaz i sadeln. Den tidiga ledaren är nummer 3, Lock Bering, som sticker till front med under Richard Juge. Där utvändigt gottgåendes också norske darbyvinnaren för 2 år sedan, nummer 8, Inch Rory under John McLaughlin. Oj, vilket tempo de sätter upp, Björn. Det är längden ner till övriga. Jajamän, men jag tror att de som ligger bakom har väl koll på läget. Det är trots allt nu 2000 meter kvar. Loppet är alltså 2400 meter. Man rider 1,5 varv på Täbys bana. Man rider långt ut i banan i täten. Det innebär att det är tungt invändigt, Björn, va? Ja, det är det. Och på raksträckorna går man gärna ut och lägger sig så att man inte galopperar i upptrampade spår. Nu ser du att engelsmannen Mongol Warrior uppe på en tredje plats redan. Röd jockey William Nunes sitter där perfekt placerad, har snett utvändigt, nummer 4 Exaltation under Dane O'Neill. Långt ut i banan också svensk nummer 9 Hangover Square, gul och blå jockey dansken Mark Larsen. Han har långt ut i spår, men det kanske inte har så stor betydelse. Tältet tätnar ihop nu när det återstår drygt 1 kilometer. 3 Lock Bering fortfarande framme, har närmast 8 Inch Rory. Så är det invändigt, är också bra gående, fint framlotsad. Nummer 5 Albaran, Janos Kandar utvändigt, är också ett Mongol Warrior. Var har du din Jonty Jack? Han ligger i bakre klungan, men mycket bra sparar spår. Jag tror fortfarande att han ska kunna komma fram. Nu börjar han gå faktiskt.
Utvändigt om John T. Jack såg ni också gul jockey. Det är Pat Adry som rinner nummer 11, Gal T. Nu är det bättre tempo på det där borta när 8 Inch Rory 800 meter från mål glider över och tar över och skaffar sig längder. Rycker han för tidigt, Björn? Ja, jag tror nästan att han gör det. Men i så fall så ska han vara en klass över om man ska hålla här. Norsk derbyvinnare för 2 år sedan har öppnat en lucka på 10-12 längder ner till övriga. Där går 4 Exaltation, vinnaren av svensk derby i år. Utomordentligt bra under Dane O'Neill. Men här har ju 8 Inshore och John McLaughlin stulit loppet. 400 meter återstår. Är saken klar, Björn? Ja, du kan ha rätt. Han kan ha stulit det faktiskt. Det här ser väldigt, väldigt svårt ut för någon annan att ta sig fram. Publiken reser sig upp. De tittar mot sista kurvan, upploppets förlängning. Där 8 Inshore lägger längd för längd, meter för meter till de övriga. Men nu är han trött. 5-åringen är iskall sista biten in mot mål. Han har väl skaffat sig tillräckligt stort avstånd, va? Och närmar sig hela vägen med saken klar. Imponerande seger i Stockholm Cup 1998 till Norge, till nummer 8 Inshore. Där sitter John McLaughlin i sadeln. Vi ser prisen hur John McLaughlin håller undan med Inch Rory. Han har stulit loppet, som det heter, stuckit ifrån och lurat de andra, och det håller till mål. John, som även ridit vinnaren av Sveriges största hinderlopp, Svensk Grand National. Nog är det ett riktigt ryttarval, John McLaughlin. Varför valde du John McLaughlin till din häst? John McLaughlin är ju egentligen en hinderryttare. Ja, han är en allroundryttare. Han rider lika bra på flatt som på hinder. Så grunden till att han har blivit sittande på en Inshore var i grunden en tillfällighet. Han, stallens första jockey Von Durant, valde att rida en annan häst i Oslo Cup i fjol. Det var en ren tillfällighet. Du, när han stack 800 meter från mål, fick du hjärtat i halsgropen då? Lite grann att börja med, men då jag såg att avstånd bara ökade och de andra inte kom någon närmare, så följde jag mig ganska säker på att det här skulle hålla hårt och ta igen. Norge, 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 ni tar allting du har. Ja, det har varit en stor dag för de norska fargen idag, och vi får på min del får jag tacka hårt satsande hästlärare som står bak, och det är verkligen morsamt att få låta träna slike goda hästar. Grattis. Tack så mycket. Resultat av V55 dagens dubbel 2. Vinnare nummer 8 Inch Rory med John McLaughlin före 4 Exaltation och 5 Albaran. Vinnaroddset 13,85 och kombin gav 270 och 28. Dagens dubbel idag 283,16 för 1,8. Och så V5:an, den här raden betalade 47 083 kronor. Ja, dessa norrmän. Av sammanlagt 1,6 miljoner kronor i dagens två största löpningar så la norrmännen beslag på 1,3. Gladast, ja, det var John McLaughlin och Are Hyldmål som vann Stockholm Cup med Inch Rory. De vann dagens största lopp. Rolf, Björn och jag tackar för visat intresse. Ha fortsatt trevlig söndagkväll.